Morsning korsning! Nu är det blivit dags att titta på de sprites som vi ska använda i spelet. Vi ska även titta på lite grann i alla fall hur sprite sprite-editorn funkar i Unity. Vi hoppar tillbaka till våran kära Unity editor. Vi ser här att vi har jordblocket. Det var den här delen som vi ska ha ner till i spelet, vårat jordblock helt enkelt. Om vi går upp i listan så ser vi att jordblocket är en Sprite. Sprite Mod single, jättebra. Det finns bara en Sprite i det här. Men det finns en grej jag vill ändra på. Rap Mode. Vi har ju en liten bit mark och den här marken vill vi ju ska repeteras. Så jag ändrar Rap Mode till repeat. Det finns några olika saker vi kan välja i den här listan men jag vill att den här ska användas för att repeteras helt enkelt. Så när vi har gjort förändringar på vår sprite så trycker vi på Apply-knappen för att de liksom ska slå igenom. Vi behöver göra precis samma sak på vår sky. Vår sky är en 2D-sprite, jättebra av typen single och längst ner så vill vi då ändra även på spriten, våran wrap mode. ifrån clamp till istället repeat så att den här spriten helt enkelt repeteras allt eftersom. Nu har vi en grej kvar att göra och det är att trycka på apply-knappen. Vi kommer fram till den sista grejen här, vårat sprite sheet. Vi kan se en liten förhandsgranskning av hur spritesheetet sheetet ska se ut här. Och det vi vill göra är att förändra det här sprite sheetet för att just nu är det här ju en stor bild jämför med bilden på jordblocket eller bilden på sky. Just det här är en bild. Vi vill sliza upp den här bilden till att bli flera stycken olika bilder. För att slicea upp saker och ting så börjar vi med först och främst att säga att det här är ju en sprite, jajamensan, det visste vi. Men det är inte av typen single, det är av typen multipel. Så vi ändrar från single mod till multiple mod. Där. Det här är en sprite som innehåller multipla. Trylar, multipla bilder helt enkelt innehåller den här så därför säger vi att det är multipla. Nu vet ju naturligtvis inte Unity vad för någonting som de olika delarna är så därför trycker vi på knappen Sprite editor. Jag glömde trycka på Apply-knappen där nere, det ska vi också göra. Vi trycker på Sprite Editor och den säger No Sprite Editor window register. Please download 2D Sprite package from package manager. På det där sättet så får vi då reda på när det är något paket som vi faktiskt behöver. Det är mycket bättre att installera de paketen som vi behöver när vi behöver dem istället för att installera allt i hela världen från början. Okej, jag behöver ladda ner 2D Sprite package från package manager. Trycker på ok knappen. Går upp till min package manager och i min package manager så kan jag välja här att i hela Unity register så vill jag söka på någonting. Och det jag vill söka efter är 2D Sprite zoomar in lite grann så det inte blir himla lätt att, eller svårt att läsa. I Unity Registry så söker jag på någonting och då söker jag på saker och ting som finns i hela Unitys katalog. Och det jag vill ha reda på är ju det här 2D-sprite-paketet. Det var det paketet som den sa att vi behövde. Så jag markerar 2D-sprite och trycker på install-knappen. Paketet 2D eh, Sprite laddas nu hem i bakgrunden och installeras. och eh, Där är det färdigt så nu kan jag stänga den här. Vi testar exakt samma sak en gång till. Jag trycker på mitt Sprite Sheet, Se till att det är eh, ett Sprite Sheet, att den är multipel, för den innehåller multipla bilder. Och så trycker vi på Sprite Editor nu och ser vad som händer. Jajamensan, nu öppnades bilden i Sprite Editorn. Så det här är en editor där jag kan definiera upp vilka ytor som gäller för de olika komponenterna. Vi får lite hjälp när vi gör det här. Under Slice-menyn här uppe så finns det nämligen ett alternativ som är Automatic. När vi väljer att slicea upp den här Automatic så kommer Editorn att försöka att hitta var någonstans mina ytor är. Var är objekterna och var är inte objekterna. Så med Automatic valt så tar vi och trycker på Slice-knappen. Och vi kan nu se här i vår förhandsgranskning att alla prylar har fått en ram runt kring sig. Lite svårare att se på murblocken, men lite tydligare att se det på exempelvis trädet eller på busken. Alla komponenter i det här sprite sheetet har fått sin yta. För att göra det här lite lättare så har även Unity gett oss en dörr på det här. Eller inte gett oss en dörr, jag tittade på dörren. Sorry. Den har gett oss ett namn på allt det här. Om jag exempelvis klickar på dörren så kommer upp information om just den här komponenten. Den här komponenten har fått det där namnet. Den befinner sig i den positionen. Den befinner sig i den här eh, storleken. Pivotpunkten är i center och så vidare och så vidare. Den har automatiskt hittat alla grejer och eh, det det enda jag egentligen behöver göra är att byta namn på de här olika sakerna. Det är bra att kalla saker och ting för vad de är. Exempelvis den här 28 ballongen är ju min dörr så jag byter namn på den till just dörr. Den där är ju träd. Det är mycket lättare att hålla koll på vad det är, är träd än vad det är Sprite sheet nummer 11. Den där kan vi väl kalla för en buske. Här har vi en, låt oss kalla den mur liten. Här nere har vi en mur stor. Så, nu har vi då namngett dörr, träd, buske, mur liten, mur stor. Nu kommer vi till de grejerna som är längst upp här våra coins som jag gjorde så vackert i blender med äkta, äh, äkta bilder på. Jag vill döpa om de här coinsen och jag vill ge dem namn för nu är de här i rätt ordning. Varje mynt är 36 grader roterat jämfört med myntet bredvid. Så jag vill ge dem här namn och då vill jag ge dem namn som gör att de så att säga hänger ihop. Jag tar den första och döper den till inte sprite Sheet 0, jag döper den till coin 0 Eftersom jag vet att jag kommer att behöva göra det här nio gånger till så tar jag och kopierar texten där det står coin så slipper jag att skriva ordet coin så många gånger. Där var den första. Vi tar och markerar nästa pryl. Byter namn på den där. Den ska heta coin 1. Coin 2. Nummer 3. Och slutligen Coin9. Nu har vi markerat de här så om vi tittar här nere på bilderna så ser vi att vi har Coin0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och slutligen Coin nummer 9. Så nu är vi färdiga med vår Sprite Editor. Nu har vi gjort allting som vi behöver i Sprite Editor. Så när vi är nöjda så finns det längst upp en knapp som heter Apply. Vi trycker på Apply-knappen. Nu är vi färdiga med Sprite Editor så vi kan stänga ner Sprite Editorn. Om vi nu tittar i vår mapp där det ligger ett spritesheet sheet och så trycker vi och vecklar ut det där plustecknet som finns före Sprite sheetet. Då ser vi alla delar som vi har i vårt spritesheet. sheet Vi har skapat oss buske. Massa coins, dörr, mur, liten, mur stor och träd. Så nu har vi alla komponenter som behövs. Om vi markerar till exempel buske där, så får vi upp våran buske här. Så nu har vi då ur vårat sprite sheet, som var en enda stor bild, definierat vilka ytor delbilderna eller komponenterna finns i. Och vi kan då markera att vi vill titta på buske och då visar den upp busken. Och då visar den upp precis exakt just bara den här busken. Det var ju den som vi ville ha. Det var den vi gjorde en yta runt omkring helt enkelt. Så nu har vi alla de sakerna färdiga. Eh, coins kommer vi att kika på om en liten stund, men om vi bläddrar här så ser man nästan som en försmak av hur animationen kommer att se ut. Så nu har vi tagit och fixat eh, även alla sprites som vi behöver i vårat spel. Nu börjar det bli snart dags att göra spelet också.